Välkommen till Rika Tillsammans-kanalen på Youtube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bollmesson och detta är min fru Caroline. Hej! Idag är det dags för avsnitt 53 och eh, idag så är det ett avsnitt eh, som är faktiskt på, på, baserat på en läsares... Eh, en enda läsarfråga. Ja precis. Och, det ska, och vi ska prata om vanliga misstag mm. som, som vi har gjort, som de flesta sparare gör, som de flesta studier är överens om, som kostar oss sjukt, sjukt mycket pengar. Mm. Och eh, jag konstaterade väl när jag förberedde det här avsnittet att jag kan under de här 20-25 åren som jag har investerat, sparat pengar. Jag har nog gjort allihop. Och allihop. Det, allihop. Mm. Och, det, och det är faktiskt lite, lite pinsamt. Men du, innan vi kör igång med de här ekonomiska misstagen ja. så, så bara satt jag här och tittade på skärmen som är ja. bakom oss och så tänkte så här, alltså man får alltid en andra chans på något vis. Yesa. Vi ska ju ha vårt andra barn här snart. Ja. ja mycket snart. Ja. Och så tänkte jag att ah, vi ska göra annorlunda grejer denna gången. Vi ska ha mer grönsaker till det här barnet. <laughs> <laughs> till men visst är det ändå så inom ekonomi. Ja. Man får chans efter chans. Liksom. Ja, gud, jag... Inte på samma vis som med, med barn. Liksom, ja. Men Faktiskt ja, men, på ja, men, ett annat vis. Ja, på en tro... annan nivå kanske. Ja men jag tror att det verkligen är så. Jag, jag har ju som livsfilosofi att uh, att allt som händer är en träning inför något som komma skall. Mm. Och vi hade, eller jag hade ju verkligen inte varit här, i, i, där jag är liksom, finansiellt och där vi är i livet, om jag inte hade gjort en massa misstag tidigare. Så jag tror absolut att det är en träning. eh, träningsgrej. Det är samma som vi gjorde den här intervjun med Per Bolund i, i, i förra avsnittet. Så det var jättekul att intervjua en minister, men sen i efterhand så inser de såhär, men gud vänta här nu, jag har gjort en intervju en timme. Jag fick ju inte svar på hälften av, <laughs> av frågorna trots att jag Nej, ställde Han var medietränad <laughs> Han var grym, eh, kan jag verkligen så konstatera. I, ja och i vi är ju inte heller journalister så. så. Men Nej. Så att anyway. Det är, så att det är lite <laughs> Så respekt till Mats Knutsson och alla sådana andra på SVT. Alla journalister som, är, som, eh, som aldrig släpper frågan som det egentligen handlade ja, om från början. Ja. Nej men sen är det väl också extra det var ju länge sedan bara du och jag var i ett avsnitt. Mm. Vi har ju haft mycket gäster, vi har ju haft Erik Strand här som vi pratade om guld och hedgefonder, sen hade vi Per Bolund. Sen har vi ytterligare tre avsnitt som vi inte har släppt än med Henrik Tell, den mm. oberoende rådgivaren. Mm. Där vi pratar om räntefonder, vi pratar allmänt om läsarfrågor, som kommer att komma. Sen har vi med, med Attogatam i ett avsnitt som kommer att komma om artificiell intelligens här yep. som vi har tajmat in att när vi är på BB så får det avsnittet gå ut. Så du som följer oss kommer veta att när, veckan med attor då, då är det... Men du, varför vill du prata om artificiell intelligens i ek ekonomi på det? Är alltså bara, bara en parentes För här nu. För att det kommer ha en enormt stor påverkan på vårt liv i framtiden. Mm. Vissa ja. säger att det är det sista människan kommer att uppfinna. Ja, kanske. Mm. Och man pratar om fjärde industriella revolutionen och det som är roligt just med attor är också att du vet, ibland man här, det är världens smartaste människa. Men med honom så är det sant på riktigt. Liksom, det kommer jag, ju bli ett helt grymt poddavsnitt. Ja, ja det, det vet jag. Det, så mycket vågar jag inte säga. Men jag, jag kan ju säga att liksom, när, när jag gjorde civilingenjörsutbildningen eh, på fem år, som ändå är utsatt tid, då gjorde han det på två år. Ja. De andra tre åren när vi höll på liksom, i tvåan och trean, då doktorerade han och sen blev han professor efter fem år. Typ den som blev doktorerad blivit professor snabbast i LTHs historia. Ja, ja det finns mycket ja. spännande så, att så, säga om, om ja. honom och då i också. Ja. Och, och sen så vill vi också verkligen, vi tackar alla läsare för alla förslagen kring det här med hur vi kan göra med finansiering av bloggen. Mm. Och det har vi också faktiskt under juni månad jobbat, eller under maj månad faktiskt jobbat med, med ett förslag på hur vi kan göra. Så att det kommer också komma. Det kommer komma framgent. Ett förslag mer, ja. på hur vi kan göra. Men där händer sjukt mycket spännande. Så vi tar ju inte semester va? Nej, <laughs> precis. Vi tycker inte ens om semester. <laughs> Nej. Men ska vi hoppa in i dagens vi avsnitt? Vi hoppar in i det här vanliga ekonomiska misstag ja. som, som du, framförallt du, har gjort. För det är ja, för du gör inga misstag. Jag gör misstag, men jag känns ju inte vid dem på samma vis Nej. i detta poddavsnittet som du. Och, och, och jag är inte inne liksom och kollar på min portfölj särskilt mycket. Nej, men det ska rulligt, Tesla, älskling, för om de går upp eller ner. Ja, du vet att de gick upp nu efter att han hade haft en kapitalmarknadsdag. Ja. Men det, det är en annan, en, en annan, en annan historia. Mm. Ja, men vi ska väl ändå prata lite mer åt det personliga hållet. Dels vilka misstag som vi eller du har gjort. Så det ja, var skönt att du verkligen sa du bara rabbit in. Nej, det, jag försöker inte rabbit in, utan jag vill bara poängtera att alltså, Att det är du som har gjort misstagen. Den, det kan hända den bästa liksom. Och att inte vi, vi lägger det, på ett, det här poddavsnittet på ett väldigt abstrakt plan som att man kan göra de här misstagen. Nej, men Utan du det får... vi har gjort dem. Ja, ja. precis. Du får, du får se till att hålla det down to earth så kan jag, jag få vara Jag ska försöka bästa. Ja, Och du kan få mm. gärna också säga vilka misstag du känner igen. Ja, absolut, om mm. jag själv har gjort dem också. Ja precis. Men, eh, jag, likely. <skratt> <skratt> precis. Ja, men jag gjorde ett misstag där <laughs> någon gång 92. Sen dess eh, <laughs> har, det inte, har det inte... Jag var är skit. den ödmjuka av oss Ja jag. jag märker ju det. Mm. Men om vi hoppar till, ska vi hoppa till läsarfrågan? Ja, vi hoppar till läsarfrågan ja, nu. Så detta avsnittet, inspirationen kom från en läsare som heter Johan eh, ja. och han skrev till mig så här, om jag träffade dig på bussen då skulle jag vilja ställa de här tre frågorna och jag tyckte fan gud vilka bra frågor. Så den första frågan var så här, vilka är dina största investeringsmisstag, vad gick fel och vad lärde du dig utav dem? Och när du nu vet det som du har lärt dig och du tittar tillbaka, ser du några varningstecken liksom idag som du inte såg tidigare. Ja. Och jag tänkte så här, ja men vi kör ett vanligt fråga och svar avsnitt, men när jag började bryta ner detta så blev det liksom en så här lång lista på misstag jag kände att jag hade gjort. Men sen har jag ändå försökt bryta ihop detta med beteende, framförallt beteendemisstag. Så jag har inte stått med så här räknat fel utan det inom detta som man kallar för beteende, finansiell beteendevetenskap. Mm. Mm. Och detta är ju för övrigt det som Daniel Kahneman fick nobelpris för, för förra året tror jag. Ja. Den här, eller äh, jag vet inte när det var. Men han skrev i den här boken Tänka snabbt, eh, långsamt. Tänka långsamt. Mm. Eh, och den är, den är superbra. Det är en av få böcker, man, liksom som, man läser den, man inser att nu kommer jag bli lurad. Jag ska inte bli lurad. Fan. I exempel I och gå. Ja, fan jag blev lurad. Liksom. Yeah. Vi kommer ta, jag kommer ta några eh, av de här exemplen eh, här. Men eh, om vi liksom tittar på den här uppdelningen som jag har försökt göra så har jag försökt dela upp det så som man brukar i liksom beteendemisstag mm. och eh, sen sån här partiskhet eller bias. Eh, och så tänker jag att vi går igenom de här. Liksom. Inte det, det är inte samma, nej? På, nej, alltså, det är ju misstag men de har sin grund i lite olika. De ena mm. har grund i psykologiska faktorer som gör, liksom, och de andra är att vi har fördomar. Den här bias, den ja, ja, partiskheten? Ja, fördomar. Kan man, kan man också kalla det mm. för. Mm. Så att jag, jag tänker att liksom, det blir ju de här typ att värdera vinst och förlust olika, att man ankrar information, att man diversifierar felaktigt. Och sen några av de här misstagen, liksom, de har engelska namn men jag har inte liksom, hittat någon svensk bra översättning. Nej men vi kan diskutera kring dem för att för att det ska bli begripligt. Ja, jag kommer ge exempel från mitt eget liksom ja, disposition effect. Flockbeteende, lyssna på media, en klassisk eh, optimism. Övertro har aldrig inträffat i mitt liv, att jag har haft för hög tro på mig själv. Eh, och sen så pratar man om det narrow framing. Eh, och nu är vi inne på partiskhet Ja, men. precis, mental bokföring, eller att ångra sig, mm. eller att ångra... Eller man alltså vill att man, vill, man vill undvika att, att ångra, ångra sig. Ja, precis man, Och sen det som de fick Nobelpriset för, det som kallas för prospect theory. Daniel alltså, Kahneman och hans ja, och kollega. Tversky, och det, alltså det är många som har gjort den, den ja. forskningen. Okay. Men jag tänker att vi hoppar rakt in. Så jag hoppas att detta, liksom Johan här när du ställer den här frågan, jag, jag tror inte att du räknar med att du skulle få en lista på så här 200 misstag, men jag, jag tror ändå att detta är ett schysst sätt så att det blir någon struktur i ja, att prata om misstaget. Mm. Och, och det första misstaget handlar ju om att vi människor, inklusive då jag, man värderar vinst och förlust helt olika. Mm. Att en, en förlust upplever vi, smärtan från en förlust upplever vi många gånger nästan dubbelt så stor som eh, glädjen från en vinst. Ja. Så att om man liksom vinner 100 kronor eller förlorar 200 kronor så är känslan helt olika. Och det kan man ju liksom ta till exempel böter, parkeringsböter. 500 kronor parkeringsböter gör ganska ont. Att ja, ha, väl, man tänker länge på det. Men ja. om man undviker att få den? Ja, om man hade tur. Ja, ja men då, är, då har man ju undvikit en förlust. Liksom. Så att, då ger det en schysst känsla. Men om vi tjänar 500 kronor på fonder så är det ingen som bara liksom, hoppar och, runt och gör high-fives på en 500-lapp. Nej. Liksom. Eh, och, och detta liksom, eh, handlar ju om att just den här, att, och, och dessutom att känslan av en kommande vinst känns mycket mer än själva vinsten. Jaha, hur tänker du då? Alltså Nej, att man är, hade, ser fram emot sin... Ja, jag, jag tänkte när jag skrev detta så tänkte jag till exempel ett mål. Jag ja. kan ju gilla att sätta av på mål i framtiden, men många gånger, att se fram emot att vara inspirerad och, och så här, men eh, när, eh, när jag väl uppnått målet så kan det många gånger kännas en tumhet. Jaha, mm. var det är allt? Mm. Liksom. Att man liksom flyttar fram det här målsnöret. Man går på går, nästa direkt man kanske går på till nästa, och med. Precis, man går på nästa, nästa, mål direkt. nästa, mm. nästa direkt helt enkelt. Och, och, och liksom man har gjort jättemycket studier på, på det här. Man brukar säga inom att ekonomi? Att i, inom, alltså. inom beteende, ja. här, precis. Att, att en, en förlust känns ofta två, två och en halv gång värre än ja. en, en vinst. Och detta, nu, nu pratar vi ganska teoretiskt om det, men jag ska, jag ska ta eh, några exempel mm. eh, på, på det här. För detta, jag ska säga att detta är det misstag som påverkar flest eh, människor omedvetet. Och en sån här klassisk eh, varningssignal eller som jag har råkat ut för, det är att man, eh, man tar för låg risk eh, för att man är rädd att förlora. Så ja. man sätter hellre pengarna på ett bankkonto och och det är rätt många som gör det faktiskt. Jättemånga men som också gör... för att man inte vet riktigt vad man ska hitta på med det. Men som ja. du säger, man, man vill för man tycker... man inte förlora någonting av sina pengar. Ja, och så sätter man dem på ett bankkonto. Många farföräldrar som sparar till barn på ett bankkonto eller vuxna. Vår, mm. vem är det? Vår mamma. Det hade varit sjukt konstigt. Ja. Min, min mamma ja. eh, har ju gjort det också så här. Pengar på bankkonto för det är tryggt för man vill inte ta risk. Och, och vad man missar då är till exempel att inflationen då, att pengarna minskar i värde på bankkontot. Så det är en klassisk, såhär, nej men det låter riskabelt med att sätta pengarna i aktier eller i fonder. Så jag, yeah. så jag tar hellre Ja, jag tar hellre en låg risk. Yeah. Eh, en annan mm. sån, alla de här strukturerade produkterna. Vi var ju på så här, eh, fika idag där vi mm. pratade med kompisar som hade blivit uppringda av Skandia. Där Skandia sa så här, ja men du får den här och du kommer inte backa pengar men du låser pengarna i 15 år. Yeah. Väljer man av den typen av produkter så är det samma sak. Man är rädd att förlora så man söker den här eh, liksom, tryggheten. Ganska safe produkten. Ja. Men ja. Mm. Eh, sen, sen handlar det inte om att ta för hög risk men det kommer vi liksom prata om eh, sen. Men har du gjort det någon gång, att du har varit risk... Avers? Ja, ja, jag, alltså, jag är... vet ju att du är det generellt. Ja. Jo, men jag, försöker, men jag försöker skilja på vad är min känsla och vad är statistiskt rätt? Det är väl det som är liksom, erfarenhet efter de här 20 åren. Att inte titta så mycket på känslan utan mer titta här vad är sannolikt? Vi kommer att prata om det här gamblers fallacy eh, lite senare i avsnittet. Men eh, får jag bara fråga, vad är, din, eh, vad är ditt beteende när du eh, är med om någonting? Jag vet inte ifall vi ska ta det lite senare, men jag kan... bara, vad händer med dig när du förlorar pengar? Ja, men jag ångrar mig. Det, ja. det är så här, jag, men blir det, jag... det så att du vill backa ut? Det beror på vilken typ det är. Alltså, har jag, har jag liksom satsat pengarna, har jag tagit rätt beslut, men beslutet föll inte väl ut. Alltså som att jag har 80 sannolikhet att vinna. Det betyder att om jag gör detta caset 100 gånger så kommer mm. jag vinna 80 gånger mm. av dem. Då är det rätt beslut. Om jag sen förlorar för att jag hamnade i utfallet 20 det gör mig ingenting. Det rör mig inte i ryggen. För jag vet att nästa gång så kommer jag ha 80 sannolikhet att vinna. Och att investera är inte att liksom dra en kula ur en påse. Det är att dra hundratals kulor efter varandra. Men det är inte så vi gör ju. Nej, Vi drar oftast en och så är vi med om något ja. som går till skogen. Ja, sen vill vi inte dra någon mer. Nej, precis. Men det där, har, det där är ett annat det är ett misstag an... ja, som vi, vi, vi kommer att komma till. komma till. Det sen. Ja, som handlar om det. att ankra, att mm. vi lägger oproportionerligt mycket vikt vid den senaste händelsen. Ja. Jag, men jag tänkte ta, jag har rätt många på det här, för vi är fortfarande på ja. värde vinst och förlust i olika. Klassiker, inte att man vill inte sälja sitt hus eller en aktie under inköpspriset. Det är en sån här, Nej, hatar det vill man från... inte. <laughs> <laughs> Nej, den höll du med om. Nej, och... men jag eh, har jag med många om det där med husförsäljning och så. Ja. Att de flesta vill ju inte sälja nu för att nu så går ju marknaden neråt. Ja. Och då har den ändå inte gått. De flesta har ändå tjänat pengar. Mm. Tänk dig när det börjar komma ner med 30-40 procents mm. förlust. Då kommer folk helt irrationellt vara liksom så här, nej men liksom jag vill inte sälja för, eh, liksom, eh, mindre, än vad för vi... mindre än vad jag har betalt. Jag yeah. har ju varit med om detta i ett bolag, jag var aktieägare i ett bolag. Man köpte aktierna i bolaget för 11 kronor aktien. Mm. Sen gick det 5-6 år, bolaget utvecklades inte alls så som bolaget skulle, så aktien var bara värda 2 kronor. Yeah. Jag erbjöd massa andra aktieägare att jag köper era aktier för 2 kronor som marknadsvärde. Mm. Och någon sa, nej men jag säljer för 11. Jag bara men bolaget det är inte värt fem gånger pengen. Nej men det spelar ingen roll för jag har betalt elva så jag ska ha elva. Mm. Så vi har liksom ingen relation till vad värdet utan vi vill inte ta en förlust. Mm. Och supervanligt eh, detta och man kan prata mycket om det här och inköpsvärdet om man dessutom tar till exempel i eller aktier när man har köpt i flera tillfällen. Då är ju inköpspriset ganska irrelevant mm. faktiskt. Absolut, att, men just med hus, bara en parentes där. Eh. Det är ju att många ser det ju som en spekulation också. Nej, ja, Nej men man, alltså man att man ska tjäna att, pengar på ja, sitt hus precis, helt enkelt. Precis. Istället för att det är en konsumtion. Ja, som precis. du och jag har pratat ja. mycket om. Ja, precis. Så att detta misstaget har jag gjort. Jag har haft aktier. Jag har köpt dem för 100 kronor. De har varit på 70 kronor. Jag har inte sålt dem för jag ska ha 100. Liksom. Så jag har gjort det. Ratos var ett sånt exempel för 6-7 år sedan. Jag köpte till typ 85 kronor och hade kvar dem till 40. Jag vet inte, men jag blir så att jag vill bara bli av med det. Jag kan inte se de röda siffrorna på, på mitt Avanza-konto. Jag känner att jag måste bli av med det här. Ja, fast då resonerar inte de flesta. Nej, nej liksom. jag fattar. Mm. Ja, vi kommer till det. Eh, en annan klassiker, som på detta är också, det är att man säljer en aktie som gått upp bara för att ta hem vinsten. Okej, okay, vänta lite här nu. Eh, Okej. Okay. Säg något mer om det. Nej, vi kommer att prata mer om det också. Men många säger så här, nej men här aktien har ju gått upp så nu säljer jag den för jag vill ta hem vinsten för jag vill inte riskera en förlust. Nej. Att den går ner. Mm. Och detta är så dumt av flera anledningar för en aktie som har gått upp tenderar att fortsätta gå upp. Så redan här kan vi börja se det som kallas för disposition effect. Alltså att vi, vi behåller förlorare för vi vill inte sälja dem. Och vi säljer av vinnare för tidigt. Så detta okay. har jag också gjort hur många gånger som helst. Mm. En aktie har gått upp, har ökat med 50 Så tänker man jag har tjänat 50 på den här aktien. Man säljer av den och sen fortsätter den öka. Mm. <laughs> och, med, och så tröstar man sig, ja, men det var ändå bara vinst, jag har redan tjänat 50 <gör> ja. eh, En annan klassiker är ju också att man accepterar när man ska göra en överenskommelse, men man har bestämt sig, att jag ska inte gå under den här nivån. Och och så, vad, vad tänker du då mer konkret? Liksom? Nej, men jag, jag tänkte på, mycket på detta i en, i en förhandling. Om man går in i en förhandling och, och så säger man så här, nej men jag ska inte acceptera en lön under 25 000. Mm. Eh, och, och sen så blir man erbjuden 24 000 och en tjänstepensionslösning och någonting annat. Mm. Men då är det så här, nej men jag kan inte vara med den här förlusten att jag har fått göra en eftergift. För man gillar inte det här att få göra en eftergift, man gillar inte den här förlusten. Nej. Och så gör man liksom ett suboptimalt eh, val. Eh, man har eh, fokus, eh, ofta till exempel man fokuserar på en investering som har gått ner istället för att titta på alla andra som har gått upp. Också jättevanligt, till exempel just nu har jag denna. Alltså man har en portfölj tänker jag. Ja, du? till exempel mm. nu är många som mejlar mig så här med räntefonder i portföljen, de går ju back eller de ligger nere mm. och så ser man inte att aktierna har gått upp med Liksom massa procent vid sidan av. Nej. Så att det blev väldigt mycket fokus på den här på grejen. det som går det back. Som går det back är ja. som, mm. För det gör precis som du säger, man står inte ut med att ha det i portföljen. Nej. Nej. Vilket kanske är liksom så att du måste ha det i portföljen, annars missar du balansen i din portfölj. Ja. Absolut. Så att det är en mm. sån Ja, det har vi pratat om. Man säljer investeringar som går plus, och behåller investeringar som går minus. Alltså, som jag varit inne på, det är det vanligaste misstaget och det är så dumt för man, man, får, man får minus, minus. Du, du får inte att de går upp så mycket som de hade kunnat gå upp och du behåller det som går dåligt och det som går dåligt tenderar fortsätta gå dåligt. Och i händelse av en kris så går det som har gått dåligt innan krisen, går ännu mer dåligt efter krisen. Mm. Så att det, det är det klassiska. Men hänger inte det också ihop med att man går ifrån sin strategi då kanske? Jo, jo, jo absolut. <här> eh, en, en annan sån här också, jag vet hur, hur många gånger jag har sagt till mig själv, jag har inte förlorat pengarna innan jag har sålt. Det är bara en teoretisk eh, förlust. Liksom. Ja, men du menar att hjärnan konstruerar liksom såna här... Ja, man skyddar sig. Där, man skyddar sig ja. Ja. Man, det är hur många Från som helst som säger liksom så här, ja men eh, om du bor kvar i huset under tiden det sjunker i värde mm. så har du egentligen inte gjort någon förlust förrän du säljer. Alltså du mm. måste ha hört människor som har sagt så. Här. Ja. E liksom. e ja. Eller jag har hört många som har sagt på det sättet. Men det är också så dumt för att det stämmer inte. Försökerna, när ditt hus har sjunkit eller din aktie har sjunkit med 50 procent i värde, försök gå till banken och använde den aktien som säkerhet. Ja men ni kan få denna, jag köpte den för 100 spänn, så den är egentligen värd 100 spänn. Ja. Det kommer ju de aldrig gå med på. De säger, äh, nej, den är värd 50. Liksom. Så ja. det där resonemanget att du har inte tagit en förlust, alltså du har inte förlorat pengar från du tagit förlusten. Det är liksom bullshit. Mm. Mm. Men har jag gjort, hur många gånger som helst, tänker på den fortfarande. Vad va, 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 var det då du Ja men aktier och fonder, mm. alltså där man har suttit med det så att ah, det går snart upp och det är inte en förlust när jag har realiserat den och sånt. Ja. Alltså mot botemedlet är ju det som du var inne på, cut your losses short. Och det är ofta det som skiljer proffs från amatörer. Jo men de har väl också sådana här stopploss. loss. Eh, ja fast det, ja, ja. Eller det, det hjälper inte. Det hjälper, alltså, jag var ju så glad nu att jag kunde det här med stopploss. Ja high five. <laughs> high five på den. Ja. Nej, men det... Vi kan gå in på vad det är någon annan gång. Men... Ja, ja. En, en annan sån här är att man säljer också en aktie som gick ner. Rationalen var att man skulle köpa mer för det var liksom misstag, felprissättning av marknaden men den hade gått ner, jag ville inte att den skulle fortsätta gå ner så jag sålde av den trots att det liksom egentligen inte fanns något case för att se det jag skulle egentligen ökat. Ja. Uh, så att det är återigen, liksom man vill inte ha den där, man står inte ut med de där siffrorna. Uh, oförmåga på detta som vi pratade om innan, oförmågan att skilja på ett dåligt beslut och ett dåligt utfall. Vad ja. uh, tänker du då, då? Nej men att ett beslut uh, kan ju vara det där som jag sa, 80%. Uh, mm. Jag har 80% sannolikhet för att det kommer funka. Då var det rätt beslut. Men jag fick ett kassutfall, utfall för det hamnade i de där 20 procenten som skulle gå dåligt. Häng med, jag, jag, slog, jag slog tärningen men jag, liksom, jag vinner på 1-5, på 6 förlorar jag. Jag slår tärning, jag slår en 6. Så är det vissa som säger, ah, fan jag skulle aldrig slått med tärningen. Nej, det var inte ett dåligt beslutslå med tärningen, du hade bara ett dåligt utfall. Så här, när man förlorar pengar på det sättet så måste man eh, då skilja på, på de här eh, på de här två. Mm. Eh, om vi tittar eh, vidare eh, där så, så är ett klassiskt misstag också där att man loggar in på sitt eh, Avanza Nordnet-konto för att se hur det går. Liksom ja. man och, Ska man inte göra det? Nej, det finns studier. Det fanns en studie, tror det från 2008, eh, jag tror Arne Karlsson eller något sånt hette författaren. Där de gjorde just studier på det här. De visar att när börsen går bra, när marknaden går bra, så är det många som loggar in. Då ökar antalet inloggningar. När marknaden föll, när börsen gick sämre, då minskade antalet inloggningar Men med hälften. Men är inte det rätt bra egentligen? Alltså att man inte loggar in och gör. Och, och, hittar på grejer på kontot. <laughs> jo, men det, men det visar ju detta just, alltså det är ju tecken på den här lossa versionen. Att, att man äh, inte vill, titta, att på man det. vill inte titta på det när det har gått dåligt. Man ja. inte och då, ut med. och då menar du att då kan man inte heller... Äh, nej, men jag, ja, jag säger inte att man inte ska, att man ska agera. Jag bara säger att det finns ett samband mellan antal in, inloggningar och om en portfölj går bra eller dåligt. Ja, vad spännande. Och, och mm. vad jag menar att om man vore rationell så skulle det ju inte vara någon skillnad. Nej, det skulle inte spela någon roll. Utan man mm. loggar in en gång om året, oavsett om det går upp eller ner eller en gång i månaden, oavsett om det går med. Men det finns tydliga samband mellan antal inloggningar och hur portföljen går. Okej, men då tar vi nästa. Ja, mm. nästa handlar om ankring. Och eh, ankring berörde vi innan också. Det handlar ju om detta att vi lägger extremt stor vikt vid den senaste informationen som vi får. Och, och Detta kan handla om allt att man har jobbat ihop sin strategi och man ska följa sin plan och sen så eh, tittar man på nyheterna eller man läser en blogg ja. eller man hör någon expert och plötsligt så kastar man ut hela strategin. Ja, man, blir, det, alltså det, man går väldigt mycket på känslan. Ja, precis. Mm. Så att eh, det, är, det är ett klassiskt eh, misstag. Ja, men var, var, var kommer det här ifrån, ankring? För det låter ju lite konstigt kanske att man säger ankring. Ja, men Ankring, det betyder att man lägger ett ankare vid den sista informationen så den drar ner, alltså den sänker ja. allt det där. Anna. Jag kan ge ett exempel i mitt liv. Ja. Det kan ju vara vad som helst egentligen som jag misslyckas med. Mm. Och då lägger jag en ankring vid det att jag ska aldrig mer, jag ska aldrig mer göra på detta viset. Mm. Och, och, då, och det är som ett väldigt starkt flyktbeteende. Ja. Mm. Nej, men nu kan... kommer jag inte på något speciellt misstag. Men, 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 liksom... men jag kan ta några exempel. Alltså jag kan ha till exempel det här med när jag kom in på guld för 6-7 år sedan. Mm. Så började jag läsa kring på guld. Jag läste Han Maldin, jag läste Peter Schiff och jag var så här, världen kommer gå åt helvete, jag ska bara ha guld i portföljen. Och så höll jag på att sälja av liksom massa aktier för att, gud jag har missat det här. Det har gått sex år, världen har inte gått åt helvete. Inte än, nej. Ja, inte nej. än, vad är det med dig? Uh, nej, nej, men så, så nej förlåt, jag ville bara jäklas med dig. <laughs> ja. Så att det, det är ju ett exempel. Uh, ja. Ett an annat exempel är ju så här, man läser någonting i nyheterna eller man hör någonting eller man får någon ny input. Gärna, har man inte hört den inputen innan, då blir det så bara, gud och så blir den skitviktig. Man känner att man får en reality check, men ja. det kanske inte är det egentligen. Ja. En, annan, en annan sån här grej är till exempel att vi jämför med Stockholmsbörsen. Jag har ju pratat med många fondförvaltare, ja. att även om man har till exempel en portfölj eh, som till exempel globala barnportföljen, det hörs ju på namnet global barnportfölj, ja. liksom att den borde i, be, liksom jämföras med, mot en global portfölj. Nej, men de flesta jämför mot Stockholmsbörsen. Varför då? Jo, för att Stockholmsbörsen är det vi känner till. Mm. Liksom. Vad tycker du man skulle jämfört med? Ja, man får jämföra mot ett globalt index mm. helt enkelt. Och Det är ju det som jag ofta gör till exempel att jag jämför det mot bra dag så att folk ska få sin tillfredsställelse. Det är egentligen fel att jämföra mot det här för att du borde jämföra mot någonting annat. Mm. Uh, vi, vi tittar, en annan sån grej är att vi tittar på den kortsiktiga utvecklingen i portföljen istället för den långsiktiga. Att man tittar till exempel nu räntefonder, återigen räntefonder går dåligt just nu. Och så säger man, Nej, men ska man verkligen ha räntefonder i portföljen? Och så missar man, men du vet, sa du inte att din tidshorisont var tio år? På tio år kommer det att ske förändringar i räntan. Och då är, du köper ju räntefonder för du ska ha en krockkudde i portföljen. Mm. Så det är det också så här att vi blir ankrade till, på kort basis. Klassiskt misstag här, man köper en fond, man vill att den ska gå upp direkt. Liksom. Jag säger så här, jag köper den för att jag ska hålla den i tio år. Men ja, jag vill, man vill ändå att jag den, ska, vill gå den ska gå upp Så att jag får liksom ett, en konfirmation, bekräftelse på att det var rätt beslut. Vad jobbigt om den direkt går ner. Skitjobbigt. Jag har varit med om det flera gånger och då är man du vet, så här, nej nej jag, ja, jag skulle inte gjort detta. Detta kommer gå åt helvete. Och så tänker man så här, men hallå på ett perspektiv det spelar ingen roll. Um, Vi kan säga gå åt skogen. Ja, gå ja, ja, men, precis, mm. uh, nej, men uh, Vi har varit inne på detta också, uh, man värderar senaste tipset på, ja, men du vet, och det gäller även denna bloggen, alltså mm. att vi råkar ta upp ett ämne liksom, så kan det få oproportionerligt stor påverkan. Nu vet jag till exempel att många gillade Erik Strand och de här Pacific ja. Precious och sånt. Uh, och det får också oproportionerligt stor vikt, bara för att det var det senaste man gillade Erik. Jag, jag, jag känner ju det själv när jag har gjort sådana här intervju. Mm. Man sa, alltså gud, jag, jag borde skita i räntefonderna och bara ha hedgefonder. Liksom. <laughs> för att nu har jag pratat med Erik och det han säger det låter ju sunt. Ja, så, men då har vi bara pratat med en person. Exakt, mm. och strategin ska vara på tio och det, det är väl där den erfarenheten har kommit idag. Att nej, vi gjorde en jättebra intervju med Erik, pratade om guld och, och, och hans hedgefonder och marknadsneutralfonder. Har vi gjort någon förändring i globala barnportföljerna, portföljen Nej. Det har Nej. vi inte. Liksom. Och Det är ju ett sätt att försöka motverka det här anka, ankaret. Ja. Det... Men vad tänker du att man ska göra istället när man, när man upplever att man får en ny pusselbit, man får en ny information? Ja. Alltså ja. att man sitter lugnt i båten ett Arne, tag och, Talvin, och funderar. Arne du du på ja. Twitter, som är fantastiskt duktig investerare. Han har också hållit på sedan 87, det är, så han har hållit på ännu längre. Han säger så här att när han får ny input, då sitter han på den inputen i två år innan han gör en förändring. Och det är ju sjukt disciplinerat. Ja det låter ju det jättelänge men i sammanhanget I nu sammanhanget. så låter det ju jättesunt. Ja, yeah. mm. det, det att, att, annars blir man ju som, en, som ett löv i vinden. Blåser det, det ena hållet ena dagen eh, så, liksom, så flyttar man sig. Det är väl eh, att vända kappan efter vinden. Mm. Är väl ett liksom... Ja och egentligen är det ingen som är bra av det. Nej, alltså, Nej jag, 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 tror att det man, jag tror att man ska ha sin långsiktiga liksom, plan. Mm. Mm. Eh, en annan sån här ankargrej är, <laughs> alltså, är vi gillar eh, heltal. Så här, en aktiekurs på 200 känns mycket bättre än 177,85. Som är ja, jättekonst... Vad menar du då? Att man hellre vill köpa den som ja. rund liksom. Ja, nej, men, men till exempel att man säger så här. Eh, jag kommer ihåg H&M när den låg över 200, att ja, HM kursen kommer inte gå under 200 kronor. Och ja, det riktigt, har jag hört. Ja, Och mycket ja? riktigt så är det psykologiskt psykologisk spärr vid 200 kronor. Men varför är den spärr vid 200 kronor och inte 177, 85? Men vad händer då när den går under? Alltså blir det så att man tappar, ja, ja, tappar någonting ja, ja. lite då? Liksom ja. Hoppet kring HM. ja. Mm. Så att äh, detta är också så att vi ankrar olika värden. Liksom så att, ja, men så här, en hel krona är större. Eller många, så här, det finns ju till och med äh, penny stocks på engelska kallas det. Man har de här aktierna som bara kostar ett par ören. För det tycker vi spontant i skitbit, Jag har 250 000 aktier mm. äh, liksom mm. som kostar 10 öre äh, styck. Eh, liksom, istället för att ha liksom, en aktie som kostar 250 000, mycket roligare att ha många fler. Men värdet är ju precis samma. Så att detta har jag väl också gjort. Eh, detta tycker jag är fördel med fonder där man inte alls har samma fokus på andelskursen som man har med aktier. Men du vet, folk vill ju gärna veta så här, vad är målkursen för den här? Och de här målkurserna är förvånansvärt ofta så här 235 eller 225 eller... Alltså, du vet, såhär, att vi, hel... hittar på vi hittar på äh, sånär, något som känns bekvämt. Ja. Uh, och, och själva sätter vi så här nej men går den under 50 kronor, då säljer jag. Varför inte 52? Eller för att, och detta utnyttjar ju proffs. Ja hur utnyttjar de det? Uh, att, att de lägger sig precis innan eller över de här nivåerna. Liksom att man lurar de här småspararna för man vet att detta är en psykologisk... Så då handlar de upp? Yeah. När de vet att folk är ja. under eller 200. Eller man sätter eller sin stopploss, eller som vi pratade om innan, lite mm. på de här nivåerna. Mm. Um, så att det, det är väl en, ett klassiskt misstag då. Ankring, om vi nu ska nämna stopploss så får vi säga vad det är för Nej, Men stopploss är väl, alltså vi handlar ju inte med aktier. Det, det är ett sätt att om en aktie sjunker, man säger så här, om denna aktien sjunker till 200 kronor, säljer den. Problemet är varför jag inte är ett stort fan av stopplossar Återigen ett vanligt misstag, för man tror att man är skyddad. Problemet är att det är det ingen som vill köpa vid 200, liksom, om du säger att du har en aktie och du köper den på 250 kronor så sätter du stopp loss på 200. Då säger man men jag vill inte förlora mer än 20%. Mm. Men, och det, det, det kan funka, så när man ja. närmar sig 200 så får du den såld. Men om du har ett ras där liksom verkligen en aktiekurs åker genom liksom källaren, då kan den passera 200 och du får inte den såld i alla fall. Och ja. Då har du en falsk trygghet i den där stopplåsen. Mm. Så människor älskar stopplås fram till första gången de har bränt sig på den. Liksom. Så att okay. det, jag fick vi ja. ett bonusmisstag. Ett bonusmisstag som inte finns med på skärmen, Nej, för precis. de som tittar på ja. oss. Mm. Ett, ett annat sån här eh, naiv diversifiering eller felaktig diversifiering, diversifiering betyder ju detta att inte lägga alla äggen i samma korg. Ja, att sprida sina investeringar. Sprida sina risker, mm. här gör man sjukt mycket misstag. Eh, att man tror att man lägger de här äggen i olika korgar men egentligen lägger man dem i samma för man har liksom inte tittat under ytan. På vad, på vad till exempel en fond innehåller? Ja, du, till exempel att många tänker att, äh, men jag köper två globalfonder. Ja. Då har jag diversifierat. Det har du inte alls för det är samma aktie. Jag är ju två olika globalfonder. Ja. Äh, man säger så här, men jag har diversifierat mellan aktier och räntor för jag har en aktiefond och sen har jag en räntefond, men jag har köpt en sån här äh, high yield företagsobligationsfond. Men då har man liksom att den företagsobligationerna handlar om företag, aktier är företag. Börjar aktier gå dåligt, företagen går dåligt, så kommer inte de kunna betala sina räntor. Och Nej. då har du en korrelation mellan din räntefond och din företagsfond. Så att man, har, man tror att man har lagt äggen i olika korgar. Det är bara att de här korgarna var egentligen samma. Men gäller inte det bara att fatta vad det är egentligen man investerar i? Jo, det... För jag det, kan det. säga att jag tycker, fort, jag tycker fortfarande nu efter många poddavsnitt där vi då och då har nämnt obligationer så tycker jag att jag blir så här, oh, vad är det nu för någonting? Men är du med det? på att jag, jag, har ju, jag och säkert många med mig har inte riktigt koll på vad mm. vissa investeringar är? Ja, och Det och behöver då, man ta reda på kanske ja, innan man köper. Och vet man inte så bör man inte investera i dem. Eh, då, utan där, Vill man inte sätta sig in i det för mycket, då, då kan man ju följa vår modellportfölj. För mm. där har ju jag, jag gjort det i det jobbet mm. ja, den. Mm. Men, eh, men tittar vi på så här, jag vet jag var pratade om en storbank eh, och fick statistik från dem. 50 av kunderna på en storbank hade med tre aktier, mellan en och tre aktier. 20 av kunderna hade en aktie. Alltså, Alltså man. att man har inte ens diversifierat. Nej, Nej, man har inte ens en fond. Man har en aktie. Vänta, har ofta. Vänta ofta en aktie? En Men aktie? vänta, hade man satt alla sina pengar i en aktie? Ja. Eller hade man lite pengar? Nej, och alla, alla pengarna i en aktie. Oh! Ja, ja. 50 procent. Alltså du vet, detta är ett av de vanligaste misstagen. Jag har också gjort det. Man kan ju bli av med hur mycket pengar som helst om ja. den aktien sjunker ja. lite bara. Ja, och ofta har det dessutom varit Telia som har sjunkit. Liksom, vilket har gjort att folk dessutom sen inte har gjort någonting med det. Vilket nej, är crazy. Nej, visst. Eh, mm. Detta har vi pratat om här med aktier och räntefonder. Eh, en annan sån här... Men, va, men säg för säkerhets skull vad, du, vad vi eh för nu har vi ju, för vissa tittar ju på avsnittet och vissa men, Ja men detta var ju det att man köper en aktiefond och en företagsobligationsfond ja. och så tror man att det är samma. Ja. Uh, ett annat exempel är ju detta att man säger, att ah, men jag har inte lagt, jag har spridit mina pengar. Uh, men så har man till exempel 50 000 i aktiefonder. och sen har man köpt ett hus för två miljoner mm. uh, eller för en miljon för att det ska bli enkelt att räkna. Ja. Det kan man ju säga så här, att det spelar nästan ingen roll hur du placerar de där 50 000 för att din största exponering ligger i huset. Liksom, aktierna på 50 000 är bara 5 mm. av, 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 det, din... av det totala värdet. Mm. Så att det där är också en sån grej, man kollar inte på sin, hela sin ekonomi utan man börjar diversifiera. Man delar upp den i mentalt, liksom. ja, det huset är för sig. Ja, det kommer vi och... ja, också prata om, mental bokföring. Men just det här att man, mm. man tittar inte på helheten utan man diversifierar en liten liten del. Man, kan ta, man behöver inte ta hus som exempel, man kan säga såhär, ja, men jag har mina 10 000 kronor har jag fördelat på fem fonder, men sen så har jag min, min PPM eller min tjänstepension i en enda fond. Så att, så mm. att man, man tror att man är diversifierad, men man är inte. Du har ju också varit på mig detta, men jag har ju samma fonder i min PPM som i min tjänstepension, ja, som i min portfölj. Ja, precis. Jag tänkte nästan ta upp det här nu också. ja Eh, och, men där är det ju diversifierad för att vi tittar på det som en helhet. Ja. Liksom. Ja. Eh, och, och Detta har man ju också gjort jättemycket studie, studier på just, eh, om vi ska flytta oss helt från ekonomi, mm. så gjorde man en studie med barn på halloween. Där barnen fick gå och hämta liksom, godis eh, ja. och sen så sa man till, eh, vi, vi kan nästan testa det. Så föreställ dig Caroline att du har hämtat godis. Var alltså, har jag hämtat godiset? Ja men det spelar väl ingen roll på halloween. Du har en påse med godis. Ja okej, okay, jag har den. Ja. Mm. Fan, du är bäst på att ställa irrelevanta <laughs> frågor. Jag tror det spelar roll Vad inga... jag har hämtat Nej. den. Nej. Eh, och så ska du välja ut eh, fyra godisar eh, som du ska ha de fyra kommande veckorna. Är e du med? Är du med? Mm. Så om du skulle välja, skulle du välja fyra likadana eller fyra olika? Eller? Liksom. Alltså jag tror också det är hur man är lagd som person. Jag ja. vill ju ha olika. Ja. De flesta väljer fyra olika. Ja. Mm. Om de fick samma fråga, men de fick en fråga i veckan i fyra veckor. Vilken godis väljer, vilken, du, denna veckan? Vilken godis väljer du denna veckan? Vad tror du det hade varit? Hade du valt fyra olika de fyra olika veckorna? Eller hade du valt? Det är ju jättesvårt att svara på. Jag kan säga att de flesta i studien valde samma godis. Då. Varför väljer man samma? Ja, För att man har ingen relation till det valet man har gjort tidigare i veckan. Alltså älskling, så här, det är bara att kolla på Ica, du handlar samma choklad. Varje gång vi är och handlar så har du några favoritgrejer, medan om du skulle köpa fyra choklader för de fyra kommande veckorna så har det varit mycket svårare att köpa havssalt chokladen. Jag, jag känner mig inte som alla andra i detta fallet. <laughs> det är ju många olika choklader man kan köpa. Ja, det kan man. Ja. Men skitsamma, det var lite så här, man, man får ju titta okay, på det men detta. men man har ja. alltså ingen relation till sitt förra val, utan då väljer man... Då väljer man men ofta väljer samma. väljer man samma då? Ja, men... För att man har favoriter? Eller ja, nej, men för att om, man liksom? tänker inte så mycket, utan då tar man ju det som man gillar. Ja, som är bekant. Ja, kanske. som är bekant, som mm. man gillar. Medan om du ska välja för fyra veckor framåt, då har man liksom en annan tankeprocess. Ja, än om man ja ska men välja. det är mer Ja. Mm. Eh, och detta gäller ju naturligtvis även liksom fonder och sparande. Så att till exempel månadssparar man så tenderar man att välja samma medan om man ska lägga upp en portfölj så är man mycket bättre på att lägga upp en diversifiering. Eh, och sen en annan sån här misstag eh, är att vi väljer utifrån det som är tillgängligt och inte utifrån allt som finns. Eh, och, och, ja, och absolut. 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 Jo men det Jag tänker på äh, inom ekonomi då att man kanske sitter med sina pengar på sin bank. Ja och så tittar man på fondutbudet där. På Swedbank, ja. Men det är ju ett extremt litet fondutbud. Jämfört med något annat, precis. Ja, alltså, och det måste man ju veta. Alltså man måste vara insatt lite grann för att inte bara ta robur. Inte, liksom. men, men det handlar inte bara om kunskap, utan detta är en mental spärr. Alltså det är så roligt. Det är roligt att du blir den rationella här. Men, för ja, att jag är, ja. jag är ju aldrig det annars. Nej, precis. Nej, nej. Men jag, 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 jag fattade detta. När, jag, fick, när jag, fick, jag var på en kurs och så fick jag se en meny ja. från en restaurang. Mm. Och så kom frågan så här, vad kan kocken laga? Och det roliga, de flesta av oss, vi svarar här, ja men kocken kan laga spaghetti bolognese, han kan laga... För liksom, det står på menyn. Det, står på menyn. Ja. det var ingen av oss som sa så här chokladmus eller pizza som inte, som stod, som på. inte stod på menyn. Mm. Och, och det ska ju mycket till för oss, att vi ska liksom på en restaurang beställa något som inte står på menyn. Och det är precis samma sak när vi investerar. Vi väljer från det vi har tillgängligt, inte från det där andra. Så det där är en sjukt bra fråga som, som jag liksom mm. brukar ta med mig. Vad kan kocken mm. laga? Och sen jag har jag gjort det lite på, till vår grej. Alltså vi har ju en stamkrog som är en indisk restaurang. Där brukar vi beställa saker som inte är på, menyn, på, lunchmenyn, på ja. lunchmenyn. För vi vet att de, de har lite annat. De har lite annat i, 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 undanlagt. Mm. Ja. Så, så att det där, är, det där är en sån där klassisk också. Alltså det lista. är ju superbra att öva sig på detta. Ja. Att titta utanför var, de ramarna som, som finns. Ja. Vad som finns på menyn eller vad som finns i på, fondutbudet på, ja. eller där man ja. befinner sig just nu. Ja, precis. Man går ju lite är. utanför sin komfortzon men, det, men som tur är så vidgas den. Ja, ju ja, ja, ja absolut. absolut. Mm. Så att detta är, detta är misstag jag har gjort. Jag har haft portföljer med en aktie. Jag har, valt Swedbankfonder för att vara kund på Swedbank. Ja, men samma här. Samma jag har här. Liksom trott jag är diversifierad men inte varit det för jag har haft en grej, tjänstepensionen. Även nu får vi kämpa, liksom får jag mentalt kämpa att inte lägga för mycket pengar i huset, försöka hålla portföljen i balans till värdet på huset ja. etc. Mm. Ja, detta också med godisarna, liksom att, att välja olika. Ja. Nästa har vi den här dispositionseffekten eller det här med att ångra sig. Och vi vill inte ta beslut som kommer att skapa den här känslan av ånger i framtiden. Mm. Och ånger, om man tittar på detta känslomässigt, så kan man säga så att ånger är ju en känslomässig smärta kring att ett beslut vi tog blev fel. Ja. Precis som motsatsen, stolthet är ju en känslomässig eh, liksom energi att vi hade Rätt. Rätt, ja. och, och det värsta här vi, vi kan eh, hända, det är, vi vill ju absolut inte bli lurade. Alltså jag, detta har jag upptäckt att man människa... Inte lurade inför andra dessutom ja. som andra kan se, ja. Ja, ja du blir lurad. Ja det har jag varit med om i många sammanhang, eh, att liksom det värsta man, man... Man är okej med att förlora pengar, men man är fan inte okej med att bli lurad. Eh, man kan vara okej med att lurad, bli lurad också, men man vill inte få den kommentaren från andra. Hallå? fattade du inte att detta var ja, det, en det kan man ju förstå. Man. Ja, detta skulle man ju förstått. Alltså det är ju så att det kniper sig i magen. Eller jag hade aldrig gjort. Ja, mm. precis. Så att, och, och detta mm. hänger ihop med detta med, alltså många av de här effekterna hänger ihop. Så detta hänger ihop med den här loss aversion, alltså att vi hatar att förlora. Mm. Så detta leder ju till att vi säljer investeringar som, går, som har gått plus. Du vet, tänk att du behöver ångest. Du vet, en Vapen på 220, men jag sålde inte. Liksom. Då säljer jag hellre nu, du vet, jag har, jag har gjort den här vinsten. Eh, vi behåller investeringar som har gått minus eh, liksom, och, och hoppas på att de ska gå upp. För att då kommer jag annars behöva liksom att jag säger att jag hade eh, fel. Mm. Eh, en annan effekt här när man, man pratar disposition är att ju närmare förlusten har inträffat, desto starkare är den här känslan. Att ju närmare i tiden jag har haft fel, desto jobbigare Alltså det. du menar att det lägger sig efter ett tag, ja. den här känsla, ja. jobbiga känslan? Ja. Så att man ska inte gå på den, den ja. som man har i början? Ja, sällan. Det sa ju klas att du såhär, fatta aldrig beslut när du är känslomässigt påverkad. Din mentor, Erika. Ja. ja fatta aldrig beslut när, när du är känslomässigt påverkad. Nej. Liksom. Smart att, sagt. Ja, att man ska Eh, liksom, ja. eh, och detta, detta leder ju till att säljer jag av mina vinnare och behåller förlorare så får jag ju detta dubbelminuset ja. som vi har pratat om. För att min portfölj kommer inte öka så mycket i värde som vinnarna hade kunnat dra upp den och mina förlorare kommer sänka det och i kris kommer de sänka det eh, ännu, ännu mer. Mm. Eh, en annan sån är ju att eh, vi köper inte aktier som har liksom nått sin all-time-high, alltså det högsta värdet de någonsin har haft. Till exempel om en aktie eller en fond har gått upp 8 den senaste perioden och då känner man att den, den ökningen har ju redan skett. Mm. Trots det så finns det liksom statistiska belägg att en, en aktie som når ett all-time-high tenderar att nå ytterligare 42 all times high på rad efter den första. 42, 42 stycken. Mm. Alltså, så att du vet, där är återigen helt ointuitivt. Liksom. Eh, där eh, också så här, det är en jätterolig studie man gjorde. Man tog två grupper och så sa man till den ena gruppen så gav man liksom, nyheter kring ett företag och den andra gruppen fick inga nyheter kring det här företaget. Eh, och det, det, det gör att ibland när de här nyheterna kommer eh, liksom en, så säljer folk av. Liksom när det kommit liksom en positiv nyhet, då ökar den, man säljer av. När en negativ nyhet kommer så tenderar man inte att sälja Nej. utan då behåller man. Så det, det är också så här helt ointuitivt. Mm. På, på detta sättet. Så att det, det misstaget har jag gjort, liksom att jag har sålt av vinnare hur många gånger som helst. Och det är också så himla skönt för att idag har vi några aktier som har ökat med alltså, Ja, flera hundra procent. Vi har en aktie som liksom har ökat med nästan 1000 procent under de senaste tio åren. Och det känns så himla skönt att bara ha kvar den i portföljen och inte ha det och jag måste hämta hem vinsten. För jag minns det när den hade ökat fem gånger, och då var så här, nu måste jag sälja av det något av. Så bara, nej jag ska inte se det. Mycket riktigt, den är dubbelt så mycket värd. Ja. i värd idag. Mm. För nu har vi ju kommit halvvägs ungefär. Ja vi är, vi är halvvägs så jag tänkte att vi skulle göra hela detta avsnittet på typ 45 minuter. Ja. <laughs> men det är så här övert, övertro. Alltså, det finns jättemycket att säga om misstag helt enkelt. Ja men, nej, men mm. precis, så jag tänker så här att vi, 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 vi stannar här för denna veckan och ja. sen så tar vi resten av misstagen i nästa veckas avsnitt. Det gör vi. Så att, tack till dig som lyssnar och tittar på de här på avsnitt. Kolla gärna in på bloggen, där brukar stå lite mer eh, information. Uh, och kommentera gärna, vi läser alla kommentarer uh, och försöker svara på dem också. Mm. Vi ses på, uh, i nästa avsnitt.